Jag heter Katarina Johansson och är ordförande för Nätverket mot cancer. En tidig diagnos av sin cancersjukdom är det allra viktigaste för att komma igång med sin behandling. I Nätverket mot cancer har vi länge uppmanat samtliga landsting och regioner att starta fler diagnostiska centrum dit primärvården kan remittera alla misstänkta cancerfall.